Okej, vi säger välkomna till Elpidas. Välkomna till Elpidas livesändning. Jag är Katarina Mikkonen och jag är Elpidas ordförande. Tervetuloa Elpidan live-lähetykseen. Nimeni on Katarina Mikkonen ja olen Elpidan puheenjohtaja. Här idag för att dela goda nyheter med Elpidas följare och för att berätta om vad som händer i Italien och vad som har hänt i Italien faktiskt idag. Tänä iltana nyt tässä kerrotaan mitä uutisia Italiasta ja mitä itse asiassa tänään on tapahtunut. Mutta haluaisin ensin aloittaa sillä, että kerron vähän matkasta, jonka tein Italiaan. Ja itse asiassa olen tehnyt 2 matkaa Italiaan tämän projektin tiimoilta. Toinen oli elokuun lopulla ja toinen oli tässä tammikuussa. Men innan jag berättar mera så tänkte jag börja berätta lite om en av resorna som gjort till Italien och faktiskt gjort 2 resor. Den ena då i slutet av augusti i fjol och den andra här i januari. Och när den här kvinnan som Elpida hjälper i Italien, så hon bor då i stora Rom eller metropolen Rom som är ett större område och innefattar inte bara liksom hela staden Rom utan också platser utanför själva stan. Och när jag besökte det här Rom på en dags utfärd till Rom, så då när kvällen kom och affärerna började stänga, så på vissa håll kunde man se människor, bostadslösa människor, de flesta faktiskt invandrare, asylsökande som rullade ut sina sovsäckar och ställde sig för att då vid ingången till de här olika butiker för att då börja tänka på sömnen. På samma sätt var det i Neapel, dit jag åkte för en kväll. Där träffade jag stötte på en kvinna från Kamerun som jag kunde kommunicera på med min knaggliga italienska. Och hon berättade att hon också sov vid järnvägsstationen, utanför järnvägsstationen. Jag råkade faktiskt ha vägarna förbi järnvägsstationen där, och där när kvällen, skymningen hade fallit, så var det en 30-40 kanske 50 madrasser utbredda där utanför stationen, och de människorna var ju till största delen asylsökande som då väntar på uppehållstillstånd. Det här liksom läge i Italien och när man tänker på situationen i Finland, så har ju de flesta asylsökande det rätt bra. Elikkä kun mainitsin, että halusin ensin kertoa näistä
matkoista, jonka tein. Eli kävin Roomassa ja kun aurinko oli laskenut ja kaupat mennyt kiinni, niin tiettyjen kauppojen eteen ilmestyi tällaisia ihmisiä, lähinnä maahanmuuttotaustaisia ihmisiä, ilmeisesti turvapaikanhakijoita, jotka levittivät makupussejaan ja ryhtyivät sitten niin kuin lepäämään. Ja samaa asiaa näin, kun kävin Napolissa illan. Siellä tapasin naisen Kamerunista, joka oli turvapaikanhakija, odotti oleskelulupaa. Puhuin hyvin vajavaista italiaa, mutta sain selville, että hän sitten majoittui päärautatieaseman ulkopuolella. Ja kävin itse asiassa myös siellä, ja siellä oli 40-60 patjaa levitettynä yöksi. Tämä on karu tilanne siellä. Ja Elpida, hän on auttanut yhtä naista Italiassa, joka on aikaisemmin ollut Suomessa turvapaikan hakijana ja palautettu sitten Italiaan. Nyt mä en usko, että tämä välttämättä kuuluu teille, mitä hän tässä sanoo. Tämä löytyy myös Elpida-päivästä 17.10. Muistaakseni meillä oli toinen live-lähetys, jolloin voitte kuunnella tätä, kun hän kiittää Elpidan toimintaa, että hän ei ole joutunut kadulle. Tämä nainen siellä Rooman seudulla oppii myös lukemaan ja kirjoittamaan paikallisten vapaaehtoisten avulla. Siellä on opettajia, jonka olen tavannutkin. Tässä tapasin tammikuussa opettajan, joka tukee häntä lukemaan oppimisessa. Så den här kvinnan, så vi hade en livesändning och då spelade jag upp det här, tror jag ni kan höra det här klippet nu, men det här den 17 oktober hade vi en livesändning, så där nu kan du säkert höra det, och där kvinnan tackar med en lite ändrad röst för att stackar att hon annars skulle vara på gatan utan oss. Och hon har nu lärt sig att läsa och skriva tack vare lokala frivilliga. Jag träffade den här läraren också som hjälper henne att lära sig läsa och skriva här när jag var och hälsade på i januari. Men vad är det då som är det här nya? Jo, den här kvinnan har alltså har försökt, vi har hjälpt henne att få en lägenhet. Den här lägenheten som hon nu bor i så har varit tillfällig, och genom lokala kontakter där på plats på den här orten i Italien, i Rom, så det här så har då hjälpt henne att köpa en egen lägenhet för en symbolisk summa. Och den här processen har varit långt utdragen. Vi har jobbat med det här den här processen sen i somras. Ja mitä uutta siis on tapahtunut? Eli tämä nainen on asunut tilapäisesti
asunnossa vuokralla, asuu vielä tänä päivänä, mutta tänään hän on paikallisten toimijoiden avulla ja yhteistyössä Elpidan kanssa saanut ostettua itselleen asunnon symbolisella summalla. Elikkä todella pieni summa. Summaan hän joutui maksamaan tästä asunnosta, joka on ihan hyväkuntoinen. Näytän tässä kohta pohjaratkaisunkin asunnosta. Ja voisin mainita sen, että todella tänään paperit on allekirjoitettu, niin mitä mulla oli mielessäkään. Niin, joo, vaihdan kieltä tässä. Så att lägenheten köpte hon för en symbolisk summa. Och just det, och hon kommer själv att betala av den här summan på lägenheten. Det är en långivare som betalar den här lägenheten åt henne. Hon kommer att ha en återbetalningstid som vi har kommit överens om. Eli tämä nainen maksaa itse tämän asunnon pikkuhiljaa pois paikalliselle toimijalle, jonka kanssa Elpida tekee työtä ja joka on maksanut tämän hinnan tänään etukäteen hänen puolestaan. Ja tässä on pohjaratkaisu. Så här ser lägenheten ut, planlösningen. Se on toisella kerroksella. Sitten tullaan kutsiinaan, eli keittiön kautta sitten olohuoneeseen, ja tässä viimeisessä huoneessa on sitten makuuhuone, johon myös on rakennettu tämän pohjaratkaisun jälkeen kylpyhuone. Så man kommer in, lägenheten finns på andra våningen, man går upp för trappan och så kommer man in i köket, vanlig italiensk planlösning. Sen finns det då den här tvåan är vardagsrummet, och sen den här trean är sovrummet, där det också finns ett inbyggt badrum som inte syns på planlösningen. Den här lägenheten behöver ju naturligtvis också renoveras. Och den här renoveringen kommer att ske mycket med frivilligt arbete. Köket behöver ses över. Vattenrören, elen, målningsarbeten behöver utföras. Jag och Tarja som sitter i styrelsen var på och såg den här lägenheten när vi reste till Italien i augusti, så den är i förhållandevis gott skick. Och sen behöver också golvet i badrummet ses över. Och sen har hon fått ett så här gasvärmesystem som gåva som kommer att installeras också här. Asunto on suhteellisen hyvässä kunnossa, mutta siinä tarvitaan kuitenkin, siis pinnat ovat suhteellisen hyvässä kunnossa, mutta tarvitaan keittiöön, tarvitaan keittiökalusteita, vesiputket pitää tarkastaa ja mahdollisesti uusia sähköjohdot pitää vetää uudestaan. Sitten on maalaustöitä ja lattia kylpyhuoneessa pitää uusia.
kaasulämmitysjärjestelmän hän saa lahjoituksena paikalliselta henkilöltä. Ja tämä työ tullaan tekemään suurimmaksi osaksi talkoovoimin. No, mitäs tämä sitten maksaa? Eli budjetti on tälle kaikilla on 6 500 €, josta on jo kerätty 1 600 €. Vielä tähän projektiin siis tarvittaisiin 4 900 €, jotta saataisiin tämä remontti maksettua. Ja tämä prosessi on ollut italialaisen tapaan pitkävetoinen ja kaikki ei ole tässä mennyt niin kuin Strömsössä ja tietenkin jos joku teistä on katsonut tällaisia taloprojektivideoita esimerkiksi YouTubesta, niin sitten tietää sen myös, että siellä kaikki ei välttämättä mene alkuperäisen suunnitelman mukaan, eli tämä budjetti saattaa vielä saatetaan vielä tarvita enemmän rahaa, mutta tämä on nyt sitä budjetin mukaista suunnitelmaa. Så budgeten för den här renoveringen är då 6 500 €, av vilka 1 600 € är insamlat. Och eftersom den här så det behövs ännu 4 900 € för projektet. Och den här processen att köpa den här bostaden har pågått sen i somras, och för den av er som kanske har tittat på någon så här YouTube-videor om husprojekt i Italien, så har kanske noterat att allt kanske inte riktigt går som på Strömsö, utan det kan hända saker ännu på vägen. Men bostaden är nu köpt och införskaffad, och det här är nu då den budgeten som gäller just nu. Och för det här så behöver vi naturligtvis våra följares och medlemmars och vänners hjälp och stöd. Ekonomiska hjälp och stöd. Personligen tänker jag att det här är en av de största sakerna Elpida har åstadkommit hittills. En person som tidigare har varit fast i människohandel har nu möjlighet att bygga upp en stadig tillvaro, en fast tillvaro för sig och barnet. Och på det sättet en mycket större möjlighet att bygga en liksom en bra framtid för sig själv och barnet på ett helt annat sätt än men här då om man har då kortare hyresavtal. Och det finns ju många liknande bostäder och hus bostäder i Italien som står tomma, så jag ser också potential i det här. Tänk om de som är på gatan skulle kunna få en egen, liksom flera kvinnor som skulle kunna få en lägenhet där de kunde starta ett nytt liv och få stöttning för att komma igång. Den här kvinnan som jobbar alltid emellanåt också som frisör då, som många av de här nigerianska kvinnorna gör.
ajattelen, että tässä asiassa on niitä suurimpia asioita, mitä Elpida tähän mennessä on saanut aikaan. Yksi nainen, joka aikaisemmin oli ihmiskaupan uhrina Italian kaduilla, saa tämän kautta vakituisen asunnon ja pystyy paremmin rakentamaan tulevaisuutta itselleen ja lapselleen. Tähän tarvitaan siis teidän taloudellista tukea, ja tässä on keräys tarkoitukseen, miten voi osallistua tähän, eli MobilePayn kautta tai sitten säästöpankkitilimme kautta, ja viitenumero, tässä on ilmeisesti jäänyt ruotsiksi, tämä viitenumero on 111928. Rahankeräyslupa meillähän on myönnettynä poliisihallituksesta myös Ahvenanmaan rahankeräyslupa on, vaikka se ei ole tässä mainittuna. Ja och här samma på svenska för det här insamlingsändamålet då, uppehälle för kvinnor och barn, betala hyra, inredning, uppehälle, skolgång. Så inom ramen för det här insamlingsändamålet så hjälper vi just den här kvinnan som jag nu har nämnt om och berättat om. Och man kan använda sig av MobilePay, eller sen kan man betala in till Sparbanken för Sparbankens konto med referensnummer 111928. Och nu se om vi har några som har någon fråga här under den här livesändningen. Jag ska ta och öppna Facebook-sidan här för att titta efter om någon av er har kommenterat eller har ställt någon fråga. Jag ser inga frågor i kommentarsfältet just nu, men jag vill tacka er alla som har sett på den här livesändningen och tack redan på förhand för att ni vill vara med på sätt eller annat. Näin, että kommenttikentässä ei ole yhtään kysymystä tällä hetkellä, mutta haluan kiittää kaikkia, jotka tavalla tai toisella osallistuvat tämän projektin toteuttamiseen. Tack för ikväll, kiitos tästä illasta. Siinä oli meidän uutiset, det var våra nyheter.